Tjenast, domare Hammarstrand. Du bist mein Führer. Eller hur? Och tack för allt, Sara. Min kära nämndeman och vodka-kommunist. Tack, Knark Pettersson, på särpolisen. Gullig snönt. Nu vill jag sjunga. Jag är en hurra. Mina taxor är inte särskilt stora. Dysfunktionell mittoman, typ 50, så jag har inget kvar att förlora. Fem ungar, min en död kriminell. Fint va? Missbrukare. Sen förlovad med en sönderknarkad våldtäktsman. Som om möjligt var ännu sjukare. Han var så gullig. Och så fick jag vara lite mamma. Jag orkar inte vara mamma och mina egna ungar. Vi har haft så jobbigt. Det har varit mycket för mig och ungarna, ni vet. Med särskolor och IFO-BUP, behandlingshem, fosterhem och psykakuten, kan ni förstå? Men jag är också en utsatt kvinna. Ja, jag måste ta en cig. Jag ska sluta röka. Det bestämde jag när jag blev med barn första gången. Jag är snart 30 år sedan kanske. Ja. Så det har varit bestämt länge. Så kan jag sluta om jag får fast. Ja, då, nej förresten, det vill jag inte ha. Men till exempel, jag får en sån här, vad heter KOL eller sånt. Eller sån här tröttcancer. Och jag kanske till och med dör, du vet. Ja, då lovar jag att jag ska sluta röka. Det kan ni lita på. Men jag är en hora. Ja, förresten, vet ni, hora, världens, absolut världens äldsta yrke, eller hur? Ja, och det är helt lagligt att sälja sex. Ja. Så det är ni som bryter mot lagen, snuskebar. Ja. Oj då, hoppsan. Jag är en hora. Jag kan snyfta som fan. Ja, det kan jag. Spela offer hela dagen för att få lite gloria. Ja. Men jag är en simpel hora. Och min värdighet, den är för länge sedan historia. Ja, eller kram alla korta knarkare.
villiga våldtäktsmän och brutala brottslingar. Mm. Jag kan hoppa kuk, ja. Det vet ni. Min mätta är din mätta. Ja, gilla mig. Sådär 20 000 miljarders gånger. Mm. Puss då. Älskar dig. Hej då. Jag vill inte vara med. Försvinn. Satan. Förfyll.